God morgon. Vet ni vad som händer idag då? Vi kommer fram. Vi kommer fram. Det är inte på morgonen. Nej, nu är det imorgon. Solen går upp precis, ser ni det? Och inte heller på dagen. Nej. Utan på kvällen. När vi hinner bada. Ja, jag tror det. Ser du fram emot att bada? Det är 70 sjömil kvar här och solen går precis upp, så vi har hela dagen på oss att segla in i mål. Så vi tror vi kommer fram innan det blir mörkt och att vi hinner ta ett dopp. Det vore ju skönt. När vi kommer fram till Karibien, då får vi se. Då får man inte hoppa i vattnet om man blöder. För tror du? För hajar kan känna av en droppe blod på en kilometers avstånd. Räknar du ner nu? 45 mil kvar. Så man är lite trött faktiskt. Och sliten och ja, ska bli otroligt skönt att komma fram. Otroligt skönt. Men det har gått bra. Jag är superimponerad av allas insats, att vi faktiskt klarade det här tillsammans. Nu när det är som alltid när man ser målet och vet att det är 47 mil kvar, då vill man liksom inte vara framme. Det är fint väder, det är vackert absolut, men man kan inte riktigt se njutning i det här längre. Utan nu är njutningen i att få komma fram och kasta ankar och sova gott och ta ett bad och hänga på stranden och njuta. Men inte många timmar kvar nu. Näst sista charomfrukten. Så får vi tycka det kan bli frukost. Sen så tänkte jag vi kunde förstärka lunchen med lite zucchini. De var också väldigt fina nu. Tänk att det har hållit i 3 veckor sedan vi lämnade Las Palmas. Det är ganska häftigt. Och vi har lite kvar så det är bra planerat mat, tycker jag. Det blir frukost. Ja. Nu börjar det bli trångt med båtar här igen, så nu trycks vi ihop inför sundet mellan Martinique och Sankt Lucia. Nu kan vi gå och kolla om vi ser land. Skepp ohoj, land i sikte! Rakt föröver! Jo, nu ser jag redan i studien. Ja, det är jättesuddigt. Ja! Aj. Ja, det är 30 sjömil kvar och nu ser vi land då. Ja, häftigt. Vilken känsla? Det är lite bergigt ser det ut som. Ja. En topp ser jag. Ja. Och det är nog inte den högsta toppen heller. Vi siktar ju på södra delen här. Hur känns det? Bra. Sargassum och flygfisk. Det har varit vårt huvudsakliga sällskap över Atlanten. Sargassum är en slags tångkolonier som ligger och flyter på ytan på havet, ofta i långa fåror, och det fastnar lätt i fiskelinjerna tyvärr. Det är flera, eller är det en? Ja, det är den där. Det är flera, men en har en maj. Men... Är det elfiner? Ja! Jag ser dem inte. Nej, där. Jo, där! Mm. De var ganska små. Ja, de är rätt små. Och så Små stinkiga. delfiner. Ja, de var rätt diskreta.
Och Nej, de struntade i oss, verkar det som. struntade i oss. De struntade i oss. Ja. Hej då. Ha det kul. De struntade i oss. Mm. Ser du land, Oskar? Jo, så här. Vi är där. Vi låter dit. Ja. Och så låter dit och dit. Och jag ser land. Om vi dansar nära här så var det inte ute på havet här. Nej. Hur känns det då att ha seglat 3000 sjömil? Jätteroligt! Är det jättekul? Ja. Var det kul att segla hela vägen? Ja, men utan att göra ut. Utan att bli sjösjuk? Ja, det gjorde ju det. Du har inte kräkts någonting. Nej. Nej, vilken häftig kille du är. Ja. Va? Är du lite seglingsvan nu? Ja. Ja. Du är en liten miniseglare. Minsta seglaren kanske. Ja. Som till och med fyllde år. Jag minsta 4 år sedan. Vad har du fått Det största paketet. Det största? Ja. Erik, tror du kan läsa det här? Ja, vi ska se. Grattis Här är det största paketet. födelsedag. Ja, tack. Oj, vad är det där då? Jabba, boom, boom. Så vi kollar vad du kan göra här. Är du nöjd, Erik? Ja, vi har en 4-åring här på båten idag. Det hade vi inte igår. Nej, då hade vi istället en 4-åring. Nu är 3-åringen borta. Var är vi någonstans då? Ute på havet. Mitt ute på Atlanten. Ja. Hur var det nu? Atlas hav, va? Det var liksom... Farliga Atlashav. Följer i Christopher Columbus fotspår. Ja. Fint väder idag i alla fall, så jag är tacksam för att vi fick lite lagom lugnt nu när vi skulle baka kaka och fixa och fira Erik. Hade inte varit lika kul att göra det igår. Det var en Nej. bra dag att fylla år på Erik. Men bara 10 meter per sekund. Ja, precis. Och så hade man i eftermiddag så hade vi kunnat glass och tårtor. Jag har glass och kakor också, då får du ont på magen tror jag. Kanske bara finns 1-2 på den här. Imorgon tante. Har du lugnat ner sig lite nu då? Men jag fast lite hårda vådor i alla fall. Och jag i frisätet trodde att mamma och pappa de har tårtat kvar. Men Erik, var det inte så att din kaffekopp precis välte för att det gungade så mycket? ja. Och efter då var jag håller vi på och bidde kranen där nere som jag fick av mamma och pappa som visade upp det allihop. Oskar, klockan är om 4. Ska du fundera på att sätta på dig kläder? Eller ska du gå runt i pyjamas? Jag föredrar pyjamas just nu. Ja, just Ska vi det. berätta vår hemliga regel när vi har seglat över Atlanten? Ni har ju fått gå omkring i pyjamas på dagtid om ni har velat. Liksom, är det någon som har gjort det då? Ja. Får man en high five för 3000 sjömil? Gjorde det ont? Nej. Ska vi göra det igen? Okej. Gjorde det ont? Nej. Okej. Ska vi göra det igen? Okej. Nej. Ja, Nils då, vad tycker du om det här äventyret? Bra. Har du lärt dig något då? När du har varit ute och seglat? Ja. Att ha en jobbig pappa? Ja. Säg någonting. Säg någonting kul. Vet ni någonting om det här stället då? Nej. Vi var snart Som vi kommer till. Men hörni, det är ju inte alla barn som har seglat i 3 veckor över Atlanten. Nej. Vad skulle du vilja säga till andra barn? Hur har det varit? Kan du beskriva det? Roligt, jobbigt
Långtråkigt. Ni har spelat mycket, men ni har inte bara spelat hela tiden. Nej. Vad har vi haft som regler? 1 timme per dag. Ja, till slut blev det va? De sa att Nils Oskar i Ordning också, ja. Nils Oskar Du gör ju inte datorn. Jo, jag gör bara jobb på datorn nu. Han är 4 år nu, tycker inte om Daniel Tiger och Greta Gris. Nej, nu är det Minecraft och Harry Potter. Lek med oss. Okej, så barnen har inte märkt att de har varit ute på sjön i 3 veckor utan de har ungefär som att ligga i en Ankavik. Det är ganska dålig Ankavik. Men hörni, är det lite så då att livet har fortsatt som vanligt för er, eller? Ni har ju lekt som vanligt, ni har spelat spel och vi har pratat, vi har haft lite skola i alla fall, eller har det känts annorlunda att vara ute och segla hela tiden? Långtråkigt och häftigt att segla. Ja, vad var det som var häftigt då? Det är inte alla som seglar över Atlanten. Nej, vi har gjort någonting som inte så många har gjort. Det är lite häftigt. De flesta smarta åker flygplan istället. Har maten räckt då? Eller har ni saknat någonting? Har du saknat något matväg? Matväg, alltså någon maträtt eller något som vi inte haft här som brukar ha? Ja, gå ut på restaurang här var det svårt. Det har blåst bra under nästan hela överfarten, men nu när vi närmar oss Martinique så mojnar vinden om vi får motorsegla för att hinna fram innan solen går ner. Utanför Martiniques södra udde fastnar vi i ett fiskenät som ligger vid ytan och har tur att det ännu finns dagsljus kvar. Vi hann som tur var se när bojarna började dras in mot båten och kunde lägga ur växeln i tid. Vi kommer loss utan större problem och kan fortsätta mot vår destination, Saint Anne, medan solen sjunker som en sten mot horisonten. Det hinner dessvärre bli mörkt innan vi hinner fram och utanför ankringsområdet seglar vi förbi en hel koloni med fiskebojar med hjärtat i halsgropen. Vi klarar oss från fler missöden och lyckas ankra i mörkret. Och det är tur, för vid det här laget har vi inte jättemycket ork till att lösa oförutsedda problem. Niklas fixade det sista här med ankaret. Det hann bli mörkt innan vi kom fram, men så är det. Nu är vi i alla fall framme här och ska väl snart öppna bubblet och fira. Fira där framme. Känns det bra? Hörni barn, ska vi fira? Bubbel och cola. Kan se. Har ni städat något? Det är väldigt stökigt här ser jag. Men om ni städar nu och sen på era rum, för jag måste kunna sova i sängarna också. Nej, Nils och Erik, ni får städa ert rum också då. Okej. Bra jobbat mina fina grabbar. Ni har varit grymt duktiga allihopa. Jag är så stolt över er. Ska vi utbringa en skål för familjen Hell, den fantastiska familjen Hell som har tagit sig över Atlanten. Ska du med Erik och skåla? Skål! Hej! Jag älskar er. Världsbäst. Och det är ganska stilla va? Känner ni det? Ja. Vi innan våras. Utan vi bra att ni hittade en jätteplan plats. Vi hittade en jätteplan plats, ja. Det var ju bra. Ja, nu har jag precis badat. Det var riktigt skönt att få sig ett dopp. Hur blev det för dig då? Precis när jag skulle hoppa i så kom det en haj på dryga 1,5 meter sådär. Kanske en blacktip eller något sånt. Så vi hade nämligen hängt upp en lampa längst bak där. Så det vart tvärstopp och sen så tog jag duschen istället. Ja, det kanske var klokt att inte bada när man såg hajar. Och det var ju faktiskt inte första gången vi såg haj. Vi såg ju haj även när vi seglade hit. När vi fiskade. Vi hade fiskelinan ute och det brukar ju vara så att vi fångar lite maj-maj. Det är i alla fall det vi har fångat mest av. Men sen så bara kände vi att det hände någonting här. Så då var det en haj som simmade runt fiskelinan med en maj-maj på tvären i mungipan. Och den kom så nära som bara 1 meter från båten. Det var superhäftigt att se och maj-majen är ju väldigt färgglad så vi kunde ju se liksom var den här hajen befann sig hela tiden.
Jag försökte filma det, men det gick inte jättebra. Men man kan i alla fall se hajfenan om ni kollar noga på filmen här. Ja, nu är vi äntligen på plats här i Le Marine heter den. Eller egentligen så är vi i Saint Anne. Lite utanför. I Martinique. Det är otroligt skönt att ligga här nu för ankare och det gungar faktiskt inte så mycket heller. Nej, verkligen inte. Och vi var ju lite oroliga för att det skulle komma in dyning. För det har ändå varit ganska ordentligt med sjögång. Det har det absolut. Det här har varit en ganska blåsig överfart tror vi. Vi har haft stadigt alltså 12 till 15 meter per sekund. Förvisso bakifrån så det blir inte så mycket effekt, men vågorna blir ganska aggressiva. Så vi har ju rullat något så fruktansvärt. Och det är ju påfrestning när det är så pass rulligt. Så nu här var det ju första liksom, det var i måltid men vi i alla fall kunde skåla och vi kunde ställa glasen på bordet, vi kunde slappna av lite och vi har ju liksom ätit ur kastrull. Ja, det här kändes helt surrealistiskt när vi kom fram. Alltså, vi har haft hög puls Varje måltid, ja. Så fort vi ska äta alltså. Men det är ju 5 tallrikar. Nu har vi faktiskt inte haft tallrikar då bara för att det går inte. Så vi har ju ätit ur kastrull som sagt. Men ändå så det är tillbehör som ska fram och bak och man får sitta och hålla i det. Och så ska man hjälpa någon unge som behöver hjälp med något som ska skäras eller grejas. Så, ja, det är en hel del saker som har gått i golvet. Ja, vi har haft lök hela golvet. Och din kaffepressen gick sönder. Den hade jag faktiskt hunnit glömma bort. Men med den här konstanta sömnbristen så kanske inte är så konstigt. Nej. Det ska bli riktigt skönt att få sova om några timmar här. För att det har gått bra med sömnen. Men med 2 som håller vakten. Så det har gått bra. Vi har ju sovit okej och vi är inte så trötta ändå. Men jag tror att vi har ett ordentligt uppdämt behov nu av att sova. Absolut. Sova hela nätter. Utan att det rullar. Ja, för det är det också. Man ligger ju inte still och sover. Nej. Det gör man inte. Så man blir ju trött av att man kraschar in i saker hela tiden. Och lägg till då på det att man ska hjälpa en numera 4-åring på toa ganska många gånger om dagen faktiskt. Och risken är ju att man alltså klämmer till varandra när man är på exempelvis det lilla utrymme som är toaletten. Jo, men alltså jag själv har ju åkt in i väggen när man är på toan. Ja. Och det har man inte förutspått så att säga. Man har hållit i sig så bra man kan. Och tänk att göra det när man står och borstar tänderna på ett barn. Eller hjälper dem på toaletten. Eller det är ju det är jobbiga situationer helt enkelt. Det har varit ett ganska konstigt gung. Det är liksom inte bara att det gungar fram och tillbaka så det kan man förutspå. Det har varit överfallskast. Lite grann och så man vet aldrig när det kommer så det är som att gå på en mina liksom. Så att det är en ny upplevelse för oss då. Det känns ju helt sjukt alltså vara framme nu här efter så lång tid alltså. Och jag tror att det gör det för barnen också, även om de verkar lite obrydda egentligen utåt. Men de har ju, egentligen har ju de lekt på som vanligt mestadels nere i båten. Som om att vi ligger så här i en ankarvik. De har lekt med Lego, de har pysslat, de har haft skola, de har lyssnat på musik. Och de har gjort i stort sett samma saker. Och så har de lockat upp dem här när det kommer någon fisk eller när det har hänt något. Eller ibland sitter vi såklart och pratar och myser och så. Men de har sovit precis som vanligt och de har ätit som vanligt. Vi har väl känt av magarna och annat så här som påverkas när man ändrar förutsättningarna. Så nu så utbringar vi då en skål för det här fantastiska äventyret som vi har inte bara hållit på med i 21 dagar över Atlanten, utan det här började ju för 3 år sedan ungefär. Så att det är ju nu har vi gjort klart det första egentliga milstenen i det äventyret. Vi har tagit oss över Atlanten och det var väl det vi hoppades på som minst. Vi tänkte ju egentligen försöka fortsätta sen över Stilla havet också. Det har ju varit våran tanke, men vi har ju också varit väldigt tydliga med att vi inte har planerat så långt. Vi har ju tagit väldigt mycket planeringen i etapper. Men tanken är ju att ta oss över Stilla havet. Jag vet inte, jag känner mig inte supersugen på det just nu.
Nej, det har varit ganska hårt faktiskt. Lite hårdare än vi hade hoppats. Ja, och vi har, om vi ska vara helt ärliga, så har vi också funderat på om vi ska skjuta på det ett år. För att ja, det kanske blir lättare med en 5-åring istället för en 4-åring ombord. Och att vi också faktiskt nu har tid att vara här och landa och ta dagen som det kommer. För skulle vi exempelvis ta oss vidare över Stilla havet, så ja, nu är det 9 december nu Ja. när vi kom fram. Då skulle vi liksom behöva redan om 2 månader börja fundera på det. Ja, ska vi Och- stressa igenom hela Karibien för att få ihop det till det? Det känns lite knepigt. Det kanske blir så, vi vet inte. Vi behöver landa, tror jag. Så det vi pratade om här om kvällen, eller här om dagen, någonting, var i alla fall att nu landar vi, nu tar vi Karibien och vi behöver inte fatta något beslut förrän om 2 månader. Nej. Då har vi gott om tid på att ta oss vidare mot Panama om vi vill. Ja. Så att, ja. Ska vi skåla? Skål för tid då. Ja, nu kör vi. Tid i Karibien. Efter 3 år så har vi äntligen stängt av blåslampan, tror jag. Ja, om vi får sova i natt nu då, som vi hoppas, så ska vi imorgon ta oss in och försöka få tag på matvaror igen. Testa nya affärer. Mjölken är ju slut. Ja, bland annat. Yoghurten också. Ja. Så vi har ju fått höra att det är dyrt i Karibien. Ryktet säger väl lite grann att Martinique är bland de bättre ställena ändå. Det är det vi har hört. För att provisionera på. Vi ska också sola och bada nu. Och verkligen njuta av den här bragden som vi har gjort här. Och ja, vi är våldsamt tacksamma för att ingenting viktigt har gått sönder. Som ett segel exempelvis. Och det händer ju då och då på sådana här överfarter. Så det... Jo, vi hade ju 2 av våra barnbåtskompisar som åkte ungefär samtidigt som oss. Den ena gick seglet sönder på. Och för den andra så gick fallet sönder, va? Så då seglet rasade ner. Ja, precis. Så att saker händer. Och vi hade väl tur då. Men också har vi kollat igenom det mesta innan vi lämnade. Alltså man vet ju aldrig. Men, nej, det är ju så. Man vet aldrig. En sista skål kvar. Och den är faktiskt till er, alla följare. Vi är supertacksamma för att ni har följt med oss på den här stora resan över Atlanten. Och det har varit jättekul att ha er med. Hoppas att ni vill fortsätta följa med oss nu när vi ska utforska här i Martinique och Karibien framöver. Ni får hemskt gärna gå in på våran YouTube-kanal och följa oss. Ni får jättegärna gilla de avsnitten vi släpper och hemskt gärna också skriva en kommentar. Ja, det är jättekul att läsa och svara på det. Så att det är bara att göra det skulle vi uppskatta. Men som sagt, tack och skål till er! Skål! Ses i nästa avsnitt.